Hej, jag heter Agnes. Och jag heter Klara. Och vi tänkte dela med oss av lite tips och tricks om hur vi dansar halling. Ta en danspaus och häng med oss. Idag har vi första delen av den här hallingserien. Och vi ska titta på grundsteget i halling. Halling är en folkdans som rör sig runt i rummet på en cirkel åt det här hållet. Och det jag kallar grundsteg, det är alltså att vi ska gå på pulsen i musiken med en ganska avspänd och tung kropp. Armarna hänger till sidorna och vi lyssnar på musiken. Nu dansar vi!